Vi tänker fremover och jobbar kontinuerligt med att utveckla smartare badrum. Vi är stolta över historien vår och fortsätter att göra det vi alltid har gjort. Med stor lidenskap för detaljer. Efter 190 år med porselensproduktion I Gustavsberg krävs det mod och vilja för att göra ändringar. Det som startade som ett tegelverk på 1600-talet är idag en serviceorienterad bedrift som tillber kompletta badrum och god kundeservice. Produkterna våra kännetecknas av funktionell design och hög kvalitet. Lys skandinavisk design ligger I våra gener. Vi har alltid försökt att ligga I förkant när det gäller design och funktionalitet. Och det kommer vi till att fortsätta med. Bärkraft är en av kärnvärdena våra. Vi har det I blodet och det är med på att styra våra valg av materialer, leverantörer och arbetsmetoder. I 2015 byggde vi ett nytt anlägg för logistik och montering för att kunna möta våra kunders behov. Badrumsprodukter må vara bärkraftiga och funktionella eftersom de brukas flera gånger om dagen. Därför genomgår produkterna våra en räcka grundiga tester I löpet av produktionsprocessen. Alla produkterna våra är av högsta kvalitet. Vi har moderna lagersystemer och jobbar strukturerat utifrån lean-metoden. Det nya lagret vårt bidrar till punktliga produktleveranser till kunderna våra I Norden och Baltikum. Hos Gustavsberg utvecklar vi morgondagens badrumslösningar var eneste dag. Här skapas produkter till kärnmarknaderna våra I Norden. Gustavsberg är vårt kompetenscenter. Här utvecklar vi varumärket vårt och framtidens produkter. Skandinavisk design, funktionalitet och bärkraftighet är värderingar som delas av alla medarbetarna våra. Det är dessa människorna som bidrar till att vi kan tillby produkter av högsta kvalitet och levera enastående service. Vi strävar efter att skapa det bästa badrummet för var enkelt kunde. Gustavsberg. Smartare badrum sedan 1825.